Den är färdig. Känner du någon som kan köpa ett cigg åt mig? Ja, jag kanske känner någon. Kan du fixa så att de kommer till ängen imorgon? Ja, okej. Okay. Hej, jag skulle vilja köpa lite cigg. Vilken färg? Rosa. Nej, jag har tyvärr inte. Aha, okej, okay, men blåa? Ja. Tack. Har du pengarna? Ja. Bra. Pengarna först. Hur gammal är du, ung man? 23. Och det tror du vi tror på. Du får följa med till stationen. Röken från cigaretterna blir till koldioxid som andra tobaksplantor tar till sig för att växa. En del av fimpen förmultnar, men inte filtret. Vänta, vad ska jag göra nu? Nu börjar, och säg typ, känner du någon som kanske behöver ut mig? Kolla på Klara, nu säger det. När? Okej. Nu fattar du väl. Du kan inte filma mig. Vänta, vänta, vänta. Ha det nu, vi vet.